Hej, jag heter Mirja Andersson och jag jobbar på Fjällaktiv Lappland. Nu är jag här på Saltoluokta fjällstation och tänkte berätta för er vad jag tar med mig i min ryggsäck och lite vad jag tänker på när jag packar ryggsäcken. Jag har lagt upp alla mina grejer här på sängen och delat in det i 3 olika högar. Den här högra högen, där har jag det som jag inte kommer behöva förrän jag kommer fram till stugan. Jag har en sovsäck som sträcker sig ungefär ner till 0 grader. Ett par torra strumpor. En necessär med tandborste och tandkräm och lite tvål. Jag har ett underställ, byxa och tröjor och underkläder. Jag har också ett par tofflor och mat att äta till middag och frukost. I nästa hög här har jag det som jag kanske kommer använda under dagen så att jag vill ha det ganska lättåtkomligt. Jag har ett liggunderlag, en spade, en vindsäck, första hjälpen, reparationskit, toalettpapper och en pannlampa. I den sista högen här till vänster har jag det jag vill ha lättåtkomligt under dagen, för det är sådana saker som jag i stort sett alltid använder. Jag har en dunjacka, jag har lite kläder att justera med om det visar sig att dagen blir en kall dag. Jag har en extra mössa och vantar och ett par torra strumpor att ta på om jag behöver vid lunch. Jag har goggles och solglasögon, solkräm och läppbalsam. Lunch att fika med lite mackor och nötter och så vidare. Jag har en termos med ungefär 1 liter varmt vatten och ungefär 1 liter med dricksvatten. Jag tycker att det är lagom att använda sig av en ryggsäck som är ungefär 55-65 liter stor. Lite beroende på hur mycket mat ni kommer att bära. Några saker som man tänker på när man packar en ryggsäck är att just det som jag har berättat här, att vad ni behöver under dagen och vad ni kan lägga längst ner i botten. Det är också bra att tänka på balansen i ryggsäcken, så ni lägger de tunga grejerna närmast ryggen och också på den mittersta tredjedelen. Har ni de tunga grejerna för högt upp så kommer ryggsäcken kännas lite vinglig. Har ni det för långt ner så kommer ryggsäcken kännas onödigt tung. Det är också viktigt att tänka på att den ska vara i balans sidled, så ni inte packar alla tunga grejer på en sida, för då kommer den hänga snett på ryggen. Även om det ofta är torrt på vintern så brukar jag packa alla mina grejer vattentätt. Så antingen använda mig av en dry bag eller en vanlig sopsäck. Jag rekommenderar också att ni packar det mesta av era grejer i ryggsäcken så att ni inte har så mycket hängande utanpå. För risken finns att ni fastnar i träd och buskar eller att ni faktiskt tappar någonting som ni kommer att ha nytta av senare under dagen.